Vad spännande. Tack så jättemycket alla tre. Intressant att få en heltäckande bild. Kom gärna in här så är vi på mitten. Ska vi börja med fråga från publiken? Jag antar att det finns någonting som ni undrar över. Eller är ni alldeles förstummade? Här har vi. Min första fråga är på Transportstyrelsen. Gäller luftskyddsområdet även under mark? Gäller luftskyddsområdet under mark är en fråga. I en gruva. Nej, vi kommer att komma undan det med i och med att vi tillåter inomhusflygning. Så det blir inte luftskydd. Idag har vi inte definierat det. Det är en ny teknik naturligtvis, antar jag. Om jag spelar in en fråga däremellan, kan man flyga under mark idag? Då behöver man inte kontakt med GPS:er och satelliter? Och... Absolut, det är helt görbart. Vi hade en representant från ett företag här i Sverige idag som är ett perfekt exempel på det. Som heter Inconova Tiltrons. De bygger UAV-lösningar för gruvverksamhet helt enkelt. Hur styr de drönarna nere i gruvan? Ja, du får fråga dem. Ja, jag såg att Inconova var här, men jag tror Inconova har knallat iväg igen. Det finns ju många sätt att lösa det på. Titta. Det är mängd sensorer som man kan använda sig av som inte har just med GPS att göra. Det är ju väldigt stort, inte bara drönartekniken, just att inomhusnavigering är ju något som kommer att komma på bred front som redan utvecklas. Det är allt från hur man hittar burkbönor i mataffären till... Intressant. Ja, vi har Automation Radio, vi har ett samarbete med Thinks, inkubatorn som finns uppe vid KTH, där det finns en massa intressanta startup-företag. Vi hade Inconova här, så kolla gärna Inconova om ni vill titta på den tekniken. Hur flyger man idag? Är det GPS och satellit som gäller eller vad? Primärt så är det GPS som gäller idag och det är det systemet som vi utvecklar våra lösningar på. Vi hade en fråga här nere någonstans. Vad är straffskalan om man bryter mot de här tillståndsreglerna? Frågan är, vad är straffskalan? Åker man in i finkan om man bryter mot det här? Ja, det är luftfartslagen om man är vårdslös i lufttrafiken. Och det är, tror jag, 6 månader upp till 2 år om det är grovt som är straffet för att begå brott mot luftfartslagen. Men å andra sidan, hamnar man i finkan så blir man inte filmad av en drönare i alla fall, för det var ju skyddat område där. Ja, precis. Ja. Alltid någon fördel. Fler frågor? Ja. En fråga då. Det här med att det inte kan tala om vilka det är som bryter mot reglerna. Kan man inte kräva typ registrering som av bilar? Precis. Och de svenska föreskrifterna då kommer att kräva identifiering. Du måste kunna identifiera din drönare du skriver. Vi kommer att ta det ett steg framåt, och det är ett namn och telefonnummer typ. Sen svenska, och det är varför vi har inte valt att ta det längre än så. Det är för att de europeiska föreskrifterna kommer att kräva elektronisk identifiering och även registrering. Och vi håller på att rigga för ett register på samma sätt som vi har med bilar. Men att man ska kunna på avstånd, kunna med någon slags pistol avgöra att det är Kalle från Västerås som flyger här. Transponderteknik. Det låter som en bra teknik. Vi börjar här framme. Ja, det är det som är lite tråkigt med det. Man kan ju ana att det inte är någon större del kommersiella som har orsakat de här grejerna. För jag menar, vi vet ju vad som gäller för regler. Ja. Och det är det som är så tråkigt. Att då, när man stryper åt regelverket så är det ju alltid vi kommersiella som får lida. Det är tråkigt när det är så. Så ni kommersiella drönarflygare längtar efter det här regelverket, är det så? Ja, det gör vi. Det förstår jag. Vi hade en fråga till där nere. Jo, alla de här reglerna som jag pratat om gäller ju drönare. Men hur definierar man en drönare till skillnad från ett vanligt radiostyrt flygplan som kan vara lika farligt och lika... Det är drönare också. Allt är radiostyrt föremål i luften som kan bära sig, alltså som kan hålla sig i luften med... Ja. Vi gör ingen skillnad egentligen. Vi pratar om lite olika begrepp här. Det är UAV och UAS och det är drönare och det är... Och RPAS och modellflug och allt detta är radiostyrt luftfartyg. Och med man har luftfarkost egentligen, och det är drönare, lika med drönare. Vilket är störst idag? Är det med vingar eller är det med propellrar som helikoptrar? Och vad tar det vägen? Det finns ju många olika lösningar idag. Och nu har man idag
fixed-wing-lösningar, multicopter-lösningar som är då multirotor. Och sen så har det kommit något som heter vertical take-off and landing-system också, där du har en kombination av multicopter och fixed-wing till exempel för att kunna ta sig längre distanser. Det är långa distanser då det är fördel av att ha vingar. Ja. Nu kommer Inconova tillbaka här tror jag. Visst är det Inconova? Ja. Hej, vi har pratat om Inconova och att ni jobbar med att flyga drönare nere i gruvor till exempel. Ja. Så prata gärna med Inconova om ni vill sen. Gärna efteråt sen. Ja. Ja. Om det är frågor så kan ni ställa dem direkt till Inconova här. Jag har berättat om er så att de hittar er sen. Välkommen hit. En fråga till här. Ja, jag tänkte fråga till Gustafsson. Du nämnde någonting om utbildning inom drönare. Vad sa du om? Utbildning, ja. Ja. Ja, det drar igång i höst. Sista ansökningsdag tror jag är 15 maj, 14 maj eller sånt där. Du kan kolla på Folkuniversitetets hemsida. Det är de som driver utbildningen tillsammans med de företag som jag nämnde, eller organisationer som jag nämnde. Vi är inblandade lite grann då i upplägget av utbildningen och har varit med och startat och tagit fram det där. Men det startar i höst, gör det, håller på ett år. Nej, det är nere i Lund, eller faktiskt i Ljungbyhed, i huvuddelen. Det är en yrkesutbildning, så att delar av den här kommer att vara lärande i arbete som heter LIA, där man gör någonting i ett företag kan man säga, eller i yrkeslivet. Så det är inte nödvändigtvis att den delen behöver vara förlagd till Ljungbyhed, men det är på Ljungbyhed där som huvuddelen av utbildningen kommer att gå. Ja, de har 35 platser finns det på den, som Folkuniversitetet har. Spännande, då kan man bli certifierad drönarförare. En fråga här. Finns det någon target med att undvika kollisioner med vanliga flygplan som flyger utanför? Är det en helikopter, en ambulanshelikopter till exempel, eller det andra drönare? Om det här expanderar så finns det risk för kollisioner. Hur ser du på det? Risk för kollisioner, ja. Kan man hantera det? Ja, det finns LFV som har ett pågående projekt med Vinnova, också finansierat av Vinnova, just för att se hur man kan integrera i till exempel en emergency response, en olycka, hur man kan integrera både drönare och befintliga trafik. Annars är lösningen, kan man se, lösningen för allt annat, det är, man pratar om UTM eller U-space, det vill säga på lägre, under 120 meter, 150 meter, hur ska alla drönare kunna samsas utan att krocka med varandra. För det är ett helt nya trafikregler som måste komma på plats. Till exempel en ambulansdrönare som passerar och träffar en polisdrönare och sen kommer en leveransapizzadrönare. Vem kommer först? Så ja, det är väldigt spännande, men det ställer till ordentligt. Och inte minst på grund av tekniken, för att den teknik som finns idag som används i vanlig luftfart är gammal teknik som är begränsad. Per definition, så man måste komma på något nytt. Jag tror du, Daniel, var det du som nämnde om artificiell intelligens och autonoma drönare och sånt där? Hur långt har man kommit i forskning där? Ja, när kan de tänka själva och inte krocka? Ja, det finns ju redan bevis på det idag. Det finns system som kan agera på det sättet idag, men det måste kommersialiseras också. Det måste följa alla lagar och föreskriftningar. Så det är en väg kvar att nå. För att nå målet, men det drivs enormt mycket forskning på det och det går väldigt snabbt framåt. Tekniken är ju som alltid, den har ju sprungit före juridiken och tekniken finns ju och fungerar. Det här med kollisionsvarningssystem och transponder och allt, alltså, det är möjligt idag. Problemet är ju lite grann att när det kommer till det här, så då pratar man om det måste helt enkelt certifieras på något sätt. Och certifiering, det är juridik. Och där hänger vi inte riktigt med. Vad bra. Kul att Vinnova är inblandade också. Erik från Vinnova. Vem är det utav? Jag har träffat det faktiskt. Det är Erik. Jag har träffat din kollega. Jag kan byta ett ord med dig. Bra att Vinnova är med och tittat på drönar. Jag tänker kring det här med Daniel. Ni bygger ju drönare också. Och en anledning var som nämnde att FLIR, som gör värmekameror, som också är medlemmar i Automation Region, de vill inte skicka upp en drönare, en kamera som kostar en miljon, men drönare från
tidigare nämnda teknikmagasinet eller vad det nu var. Nej. Så då fick ni, hur gör ni när ni bygger drönare? Vi tänker väldigt mycket på feltolerans givetvis och vi vet att vi lyfter dyr utrustning men vi opererar också med den här utrustningen i miljöer som är väldigt känsliga där saker kan hända. Så det är många delar att tänka på när man bygger drönare, obemannade system. Jag tänkte bara gå tillbaka till att vi pratade om ett sätt att kunna agera idag. Man har ju faktiskt kommit fram med ny teknik som gör att man faktiskt kan vara fäst i marken och flyga också. Och då kommer man under de här regelverken som finns idag och kan operera genom att ha ett tätt system där du får strömförsörjning och dataförsörjning från marken. Så kan du flyga ganska stationärt så att säga och göra ditt uppdrag utan att riskera att någonting kommer löst och flyger iväg där det ska vara. Intressant. Vad tar du vägen idag? Kommer vi att beställa en taxidrönare om några år och flyga iväg med? Eller hur ser det ut? Vi har ju sett sådana härliga klipp där man kliver in i sin lilla drönartaxi. I alla fall i Dubai, för där finns det ju redan. Det säger de i alla fall att det kommer finnas till sommar nu att beställa. Så att, ja, sen om jag skulle vilja sätta mig i den, det vet jag inte. Men... jag sitter i Uber nu. Jag kan vänta mig att sitta i en drönare. Det är ingen som har knackat med dörren och ser och vill ha tillstånd för taxiverksamheten, är det? Ja, det är någon som har ringt, men efter ett samtal han bara la på för han insåg att det var rätt många hinder på vägen. Ja, hur krångligt är det att begära tillstånd? För det ska ju uppenbarligen fortfarande vara en kontakt med er innan man börjar jobba kommersiellt. Ja, vi påstår att det är relativt enkelt. Alla som jag har kontakt med säger att det går hyfsat smidigt och vi försöker verkligen göra det väldigt enkelt och begripligt för alla som man söker. Så det är vårt mål att fortfarande det ska vara enkelt och begripligt och relativt billigt. Det låter bra och ja, framtiden är ljus för drönarområdet drönare känns det som. Någon mer fråga? Annars så tycker jag... vi tackar för idag och ger de här herrarna en varm applåd.